Idag ska jag göra mål med den högst ratade spelaren från varenda FIFA. Men varje gång vi gör ett mål med en högt ratad spelare får vi aldrig använda honom igen i alla framtida FIFA. Och dessutom, jag gör mest den här videon för att jag har beställt en massa nya FIFA. Och jag vill mest bara testa dem. Hörrni, om ni behöver coins att uppgradera ert lag eller att öppna packs, gå in på U7buy. Det är de snabbaste och billigaste. Dessutom säljer de andra saker såsom mobile games, gift cards, game keys. Använd rabattkoden SQUARE för 6% billigare om ni vill köpa någonting. Och vi ska börja på FIFA 10. Som ni ser här, om man trycker på start så kommer man till träningsplanen direkt. Det här är sjukt, och med Wayne Rooney också. Han är dock inte den bästa spelaren på FIFA 10, för det är Cristiano Ronaldo på långa vägar. Oh, bro, detta spelet är så snabbt. Vänta, va? Sen hittar Ronaldo här. Jag måste göra skill moves. Boom, sådär. Kan vi bara skjuta ifrån? Cristiano! Oh. Så ni gjorde den där bollen, Pepe. Pepe. Och sen Diarré, där Cristiano, boom, Raul. Att han fortfarande fanns här är crazy bananas. Och sen men hur gör man skill moves, ärligt talat? Alltså i detta spelet behöver man hålla ner LT också för att göra en skill move. Så det är det jag gör, ärligt talat det. Jag ljuger inte. Kan vi göra en sån? Wow, okej, det där var en cool skill move. Ja, det funkar nästan också. Jag är med bollen. Ronaldo bollen. Alltså jag har varför går det inte att dribbla? Var är han? Är det Ronaldo? Oh, jag wiffade den! Varför är det så mycket kraft på skotten? Och efter en hel halvlek så hade vi inte gjort ett enda mål. Nice, Ramos. Det är därför vi köpte dig, det skulle du veta. Okej. Okay. Men varför är de så? De är alltså på mig. Alltså AI:n hatar mig, jag svär. Vem är det frispark till ens? Förlåt, vad gjorde jag, domaren? Kan du motivera? Det här laget jag tar. Om det är mål nu så... Ja, det där var det snyggaste målet jag har sett på FIFA 10. Vi hoppar nu vidare till FIFA 11. Så vidare till FIFA 11. Och det här spelet kanske jag har spelat hos typ någon kompis, tror jag. Och vi började direkt. Kaka. Om han hade varit högst ratad detta året så hade det varit jättebra. Kolla här. Men det är han inte, för det är Lionel Messi, 90 ratad. FIFA 11, vi sätter igång, boys. Det här är Messi. Åh, oh, han har långt hår. En liten pojke. Ge bollen till honom. No way. No way. No way. No way. Oh! Assist för Messi dock. Wow. Det känns som att jag inte hade någon barndom för att jag inte spelade detta spelet. I got a Messi. Och sen lite sån. Wow, det är mycket lättare spel. Det är mycket lättare i detta spelet. Oh my god, jag tror inte... Varför var FIFA 10 så himla svårt? Det tog mig 89 minuter. Okej, säg inte att det var Ronaldo som orsakade att det inte gick så snabbt. Okej, det där räcker, det där räcker. Ja, där har vi det. Lionel Messi med långskottsmålet. Jag råkar skippa förbi det. Vidare till FIFA 12. Min hemmaplan, actually. FIFA 12, boys. Oh my god. Det här är mitt spel, boys. Det här är mitt spel. Jag spelade typ 3 matcher på detta spelet när jag var liten. I detta spelet är det Xavi som högst ratad, och han är före Iniesta. Jag trodde att Iniesta alltid var bättre än Xavi, men tydligen inte. Wow. Wow. Vilken krona. Jag får lite flashback-trådar som firar i mina synapser. Men inte riktigt, men lite känner jag igen det. Så vi sätter igång. Jag ser ingen skillnad på spelarna. Vem är vem? Är det här? Det här är Xavi. Okej, vi måste göra något snyggt mål med honom. Min bror är som Messi, jag är som Xavi, boys. Kolla här, hitta honom. Och sen bara springer Xavi. Är du helt förstånds... Xavi, stå inte bara koll. Du måste ju... Nej, domaren, ge den till mig, domaren. Nu måste Xavi ta den dock. Xavi måste ta den. Vad har han i frisparkar? Nej, det är inte dåligt, det är inte dåligt. Fuck, jag vet inte hur man tar den härifrån. Beräknar vinterrätt, satsen av pi.
multiplicerat med omkretsen av jorden. Ännu en spännande match ser det ut som. Där är han ju. Så går han helt fel. Mål. Easy, easy. Det där är det snyggaste målet någon. Jag lovar, efter detta så kommer målet faktiskt bli bra. Just nu, jag försöker bara överleva i dessa tidiga fifarna. Vad håller de på med? EA Sports. It's in the game. FIFA 13 nu, boys. Detta FIFA så är det delat första plats. Vi har Iniesta och Ribéry. Men det har hört många säga att Ribéry borde ha vunnit Ballon d'Or detta året. Så vi kommer bara låsa in honom. Och i detta FIFA ska man tydligen bara kunna ha det i... No way, kolla så fett det ser ut. Oh my god, det här kommer bli så mycket lättare att göra snygga mål också. Kolla. Kolla boys. Okej, vi ser om vi kan göra någonting bättre. Men det där var väldigt snyggt. Var inte det lite sexigt dog boys, eller va? Eller har jag fel? Eller heter jag Per-Olof Gustafsson den tredje? Mannen, man saknar typ träningsplan. Har ni testat ha träningsplan i FC24? Jag vet inte vad EA har gjort, men de luktar bränt från köket. De kan inte koka längre. Okej, men det där var lite... Okej. Okej, vi går vidare, Välkomna till FIFA 14. Detta FIFA så är det Falcao. Japp. Antar att ni inte såg den komma. Jag tror att Falcao precis hade kommit hit från Monaco. Han kanske inte ens här än. Okej, vi går tillbaka till Monaco. Och i detta FIFA behöver man äntligen inte hålla ner LT för att kunna göra dribblingar. Man, det känns så bra. Vänta, det är James Rodriguez. No way att han spelar. Man, Monaco. Typ 2014 till 2017. Monaco hade väldigt underrated lag faktiskt. Vann de någonting? Oj. Vann de någonting dessa åren? Man. Nicken in med dig, Falcao. Vad säger haters? Ingenting. Vet du vad? Jag får faktiskt inte så många hatkommentarer. Det är ganska skönt, men gör jag något fel eller? Jag kanske borde vara mer kontroversiell. I alla fall, vi har inte gjort en nickmål än, så vi tar det. Vidare till FIFA 15. Jag är inte hög standard på dessa målen. Det är FIFA 15 dags och ni kommer inte tro vem som är högst rated detta året. By the way, varför... Ser inte menyna väldigt så ihopklämd ut? Jag får typ klaustrofobi. Det är såklart Zlatan Ibrahimovic 90-rated i PSG. Kolla detta PSG-lag idag. Di Maria, Cavani, Lucas, Maxwell. Han har man glömt också. Alltså hela FIFA 15, jag saknar FIFA 15 jättemycket. Ni förstår inte boys. Ni förstår inte. Det här var vad jag växte upp med. My nan här. Jag växte upp med detta spelet boys. Nu börjar ändå spelen bli lite bättre. Oj. Nu börjar ändå spelen bli lite bättre. Så nu ska jag faktiskt försöka göra något väldigt snyggt mål i alla fall. För första gången i den här videon. Typ säkert 8 minuter in i videon. Lucas Moura. Lucas Moura. Lucas Moura. Okej, det är en nickning. Det är inte ett jätte... Det är ett sånt mål jag skulle vilja ha. Jag skulle vilja se Zlatan göra ett sånt. Bow! Sånt bow! Sånt bow! Som bobao! Som bobao! Sånt mål liksom. Ja, det är vänner. Något sånt kan jag. Kan vi snälla försöka göra det, Zlatan? Kanske lite sånt mål. Bra. Men precis när Zlatan skulle sätta sitt bicicletmål 40 meter utanför boxen så bara frös mitt inspelningskort. Så jag behövde spela om matchen. Men nu kommer det sjuka målet. Kolla här. Okej, men det där var så... Ah, det där var så cold. Jag kan bara inte ta... Zlatan... Sexy man. Vi går vidare till nästa. Not that any of us should be surprised, those two. Det är FIFA 16 time. Här finns det Suarez eller Robben. Och jag kommer såklart att välja 90-rated Arjen Robben. Zegot, zegot. Fun fact time boys, det här var det första FIFA som jag köpte liksom dagen det kom ut. Jag tror att jag förbeställde detta FIFA för första gången. För jag köpte FIFA 15 i mitten av spelet liksom, typ i slutet nästan. Så det här var mitt allra första riktiga FIFA liksom. Kan vi skjuta härifrån Robben? Nästa mål. Och jag menar, vad kan man annars göra på detta FIFA än att bara göra en vanlig cut in av Arjen Robben? Boom, kom hit. Gå tillbaka.
Ibland vet jag inte, vad är det som pågår i mitt huvud egentligen? Alltså, är det någon vetenskapsman som vill ta reda på det? Det där var inte meningen. Men vi typ outplayade check ändå, vet du vad? Vi tar det. Kolla, check är helt ur position. Det där var nästan 2000 IQ. Jag har anlänt till FIFA 17. Neymar var 92 rated detta året. Nein, aber was ist das? Nein. Detta FIFA vet jag att man kan göra något väldigt speciellt när man har gjort mål också. Neymar, ska vi försöka göra ett litet skillmål typ med Neymar? City girls make the wish right like Ray J. Det där blir Nator! Det där blir Nator.se. Varför gör han inte mot oss dock? Det är det jag inte förstår. Men Neymar, är det rätt skillmål? Ja. FIFA 18. Jag ska inte ljuga, detta spelet, när jag spelade så hatade jag detta spelet med passion. Det här var typ det sämsta spelet som fanns under den tiden. Men nu, det ser väldigt bra ut, okej? Okay? Gameplayet under tiden var jättedåligt, men det ser väldigt bra ut. Suarez är 92, han är delad högst ratad med, ni kommer inte tro detta, Manuel Neuer är också 92 ratad. Oh, Leva är 91. Han kommer vi ta senare dag. Men ärligt talat, jag får lite rasistiska vibbar av Suarez. Så jag tror att jag hellre gör mål med Neuer. Här har vi en bra Renato Sanchez också. Jag borde faktiskt göra en video när jag spelar Renato Sanchez karriär. Och försöker vinna allting. Men det hade actually varit epic. För han behöver verkligen ha någon sån motivation. Manuel Neuer. Jag tror att Manuel Neuer hade någon typ position change för något år sedan. Där han faktiskt var en striker. Så jag menar, han har det ändå. Han har det inte i blodet. Wow, jag menar han känns inte dålig dock, ärligt talat. Kolla, finishen. Oj. Vem kan skilla som Neuer? Ingen alls. Oh, wow, varför var det där avslutet actually bättre än något han har gjort hittills? Varmt välkomna till det mest hatade FIFA någonsin. Är det sämsta FIFA-t? Jag tror nästan att det är det sämsta FIFA. Vi sa under tiden att det var det sämsta FIFA. Men det är inte det, för content var typ bäst. Det var så innovativt content detta året. Jag vet att serverna är nere i EA. Detta året är det Luka Modric som är 91. Det är helt crazy vilken rating man kan ha på en centimeter dock. Toni Kroos, man har alltså väldigt underrated Toni Kroos också. Ajajaj. Jag är äntligen tillbaka med det bra laget i alla fall. Luka Modric här. Kolla, det här året han hade 99 Team of the Year också tror jag. Kolla här. Och sen boom, och sen en sån, och sen en sån, och sen en... Jag vill försöka göra det outside of the footshotet igen, för Modric är så himla duktig på det. Kan vi hitta honom här för sen? Boom. Det där är inte riktigt... Okej, Modric, det där var ett väldigt fint mål, jag ska inte göra. Kan man göra dab detta år? Hur många år fanns det dab i FIFA? FIFA 20, detta året ska vi ha Hazard. Jag bryr mig inte om vad någon säger, jag ska ha Hazard 91 rated. Och jag har satt honom i Chelsea, bara för att jag saknar honom så himla mycket. Okej, det där är ett fint mål. Vi kanske borde höja svårighetsgraden nu. Det är nu är jag börjar bli ganska lätt att möta. Vänta, ett mål till, det där räcker. Kan man försöka rainbow flicka målvakten här? Hade det varit lite stötande? Åh, sån, är det Peter Check i mål, just det. Ta den, Leno, ta den. Hej då. FIFA 21 time. Det här var ett jätterandom FIFA, var det inte det? Och detta året har vi Kevin De Bruyne. Let me talk. Let me talk. Olja. Vad kan vi koka på FIFA 21? Ja men nu börjar ändå komma in i det. Nu är alla FIFA framöver är jättelika varandra. Så
Här borde det inte vara något problem. Kan man skjuta härifrån? Ja, så nära De Bruyne. Oh, wow. Sälj dem, sälj dem, De Bruyne. Du vet vad vi ska göra, sälj dem. Ja, straff. Okej, okay, jag kommer anmäla dig, domaren. Ja. Calm down, calm down. Oj. Oh my god, det har hänt. För första gången i denna videon har AI gjort mål på mig först. Oh my god. Alltså, men det är inte som att den outplayar mig. Det är bara, jag missat tre chanser, typ öppna mål med De Bruyne. Jag har bara försökt få typ ett skillmål, jag vet inte varför. Okej, okay, but finally, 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 let me talk. FIFA 22, och detta året är vi tillbaka i Tyskland faktiskt. Det är fortfarande märkligt hur Lewandowski inte lyckas vinna Ballon d'Or detta året. 92-rated är han dock. Leva en målmaskin, så det spelar ingen roll hur liksom vi försöker göra mål med honom. Kan vi bara försöka göra typ någon volley? Boom. Ja, vilken räddning. Åh, okej, direkt Leva. Jag menar, vi tar det där. Jajks, hans farfar är... Man får inte göra så, om man har den släkten får man inte göra. Kolla, han får bollen här. Boom, tar upp den, vänder sig typ 180 grader och sen smashar in den i krysset. Jag menar, om det inte är snyggt, alltså wow. Det där var lite coolt, han såg inte ens målet. Det där är bara instinkten. Way, vi är framme! FIFA 23. Detta året är det typ tre spelare som har samma rating som vi inte använt hittills. För först har vi obviously, det är nu vi kommer in i dessa årtionden när Mbappe och Haaland kommer vara som högst ratade. Mbappe är 91 ratad och han kommer vara det i alla FIFA framöver. Men samtidigt också, det här var året när Big Boy Karim Benzema vann Ballon d'Or, så han är 91 ratad också. Och jag tror att bara för det så måste vi spela med honom. Benzema kommer aldrig bli så här bra igen. Och det är lite sad faktiskt att tänka på. Så därför måste vi bara skämma bort honom med ett sånt här mål. Ah. Close, very close, very close, very close. Sadio Mane is best player in the world. Om det är onside. Okej, okay, för cold där actually. Karim Benzema, för cold. Vi testar en gång till för det där var kul. Första gången vi har klarat en bicyklet i denna videon, och det är med Big Boy Karim Benzema, Ballon d'Or-vinnaren. Åh, alltså jag vet att det är på proffs liksom, eller semi-proffs, men liksom det där är fint, det där är extremt fint mål faktiskt. Ah, mamma zita. Och vi är nu hemma igen, som att vi aldrig någonsin försvann. FC 24. Detta året har vi Putuella, Mbappe och Haaland. Och ingen av dem har vi obviously använt hittills. Så här, Mbappe är den bästa av de tre. Men Haaland kom närmast Ballon d'Or. Jag tror vi testar med Haaland. Men vi kan möta Mbappe, varför inte? Jag är my bullen, den är min. Jag är my bullen, annars kan du få svinn. Okej, okay, Haaland. Okej, okay, jag menar, det där var cold. Det där var faktiskt cold. Okej, okay, vänta. Vi går över. Vi switchar över till den franska sidan. Vi går över till PSG. Och sen ser. Och om Mbappe gör ett bättre mål så är han bättre. Mm. Och nu kan vi göra ett bra mål med Mbappe också. Det borde vi väl kunna. Jag sa precis att Mbappe var den bättre av de två. Men det, alltså jag står fast. Han är det. Det är bara att Haaland är en bättre goalscorer. Där har ni det! Vi har gjort mål med de bästa spelarna från varje FIFA. Har ni tyckt om den här videon får ni ge den här tumme upp den och prenumerera. Jag har varit Squar. Vi ses om några dagar när min största video någonsin kom ut. By the way, det här är dagens kommentar. Tack så mycket för att ni kollade igenom hela videon. Ha det så jättebra allihopa och... Hej då!
Thank you.